fientligt flyg har sprängt bron. Nej, det har de inte alls. Jag ser bron, den är ju hel. Bron är sprängd, sa jag. Ja, jag hörde det. Men vi måste över här. Ni får ta en annan väg. Nej, för fan, det går inte alls, lilla gubben. Det är flera mil, vet du. Helvete, jag ska se. Du bara ska bråka. Ja, men vad fan? Men jag vill se till. Det är ju... Det är jag som får ansvar. Ja, det. Eller blank, gubbar? Ja, ta blank.